Har du sett Josef? Ja. Vad söt han är. Mm. Han är lite skrynklig. Och han är väldigt lik dig på näsan. Va? Tycker du? Jag tycker han är lik dig på munnen. Och titta Maria, nu gäspar han. Tänk att han kan gäspa redan. Alldeles säkert. Ja, det känner jag i mitt hjärta.